Jag är Rebecka och jag har valt att bli fotad som en gammaldags filmstjärna. Hej! Hej! Ja, det svåraste var att inte skratta. Jag skulle inte skratta för att de var allvarligare på bilderna förr. Den där var lite sådär, försökte få tag i näktergalen. Yeah. Att jag tänkte på Marilyn Monroe, men den gamla filmen, som var riktigt sån här gamla filmen. Mm. Först var det min pappa som föreslog det till mig, sen sa jag valde det. Ja, och så har jag tänkt göra de här bilderna svartvita nu då. Ja. Så lägger vi på lite sån här ålderdomlig platina och sådär, så blir det classic.